Ja. Då sitter vi i min lilla systers minihus och allt är i miniatyr här inne, så även den här soffan är i miniatyr, så det är precis att vi får plats 3 stycken i den. Men hej och välkomna till en ny video på min kanal. Nej, du råkar ju så bort det andra. Idag så ska vi ta reda på vem av Jossan och Anton som vet mest av mig. Okej, då kör vi. Vart min penna? Så att, men det vet inte jag, du får vara röjda på din egen penna. Så att jag kommer ställa 6 stycken frågor tror jag. Och så ska ni skriva era svar på den här tavlorna, så får ni hålla dem så att inte ni ser varandra. Och så ska ni visa dem och så får ni se vem som vet mest. Okej? Okay. Yeah. Första frågan. Är det jag och ni som frågar? Nej, det är olika. Åh nej, så jag måste skriva långt. Vilken är min favoritfärg? Klar? Ja. Du visar? Ja. Ja, båda får rätt på den. Yeah. Fång bara. Nästa fråga. Vilket datum fyller jag år? Ja, ofta båda visste det, ofta du visste det. Ja, rätt till båda två igen. Vilken är min favoritmat? Titta upp på Anton. Nej. Jag vet inte. Okej. Gissa då. Okej, vet du, jag kan! Alltså jag kan säga att det finns egentligen 2 olika alternativ som jag skulle ge rätt för. Okej. Ett, två, tre. Ja! Fan! Nu kommer en som ni kanske inte vet då, eller jag vet. Vad heter jag i mellannamn? Det tror jag vet. Jag tror jag vet. Fan! Jo, det är nog det här. Nu kommer frågan, det är nära. Jag är klar! Klar. Visa. Fan! Båda visste det också! Ja, jag får ju komma på lite extra sen. Alltså hur kan jag veta? Jag vet inte hur jag vet. Jag vet inte hur jag vet. Okej, hur många gånger har jag trillat av min häst Sims? Nej, vad heter du? Hur många gånger har jag trillat av Simsalabim? Får du inga strumpor på dig? Vädra fötter. Ja, men jag orkar inte gå till tvättstugan och hämta. För jag har ingen utgängning. Åja, jag är klar! Ska vi vända? Ja. Jossan! Är det så? Rätt svar är 0 gånger, jag har aldrig... Jag, va? Jag tänkte det måste sin. Du väl ha gjort? Fast ingen kommer få rätt för det. Okej. Okay. Men vi måste köra lite svårare nu. Vilken är min favorit-youtuber? På hela YouTube, det finns bara en som jag kollar på alla videos. Jag kollar, alltså jag kan säga att jag kollar inte ens på alla dina och videos. Oj, okej, okay, då var det. Så det är inte du. Vilken är min favorit-youtuber? Det vet inte jag. Är det svensk eller amerikan? Alltså är det svensk? Ja, det är svensk. Okej. Okay. Han! Det är svensk. Den är svensk. Tycker du så han? Nej. Så du vet alltså shit. Fan vad svårt då. Ja, det är det. Nej, jag har ingen aning. Nu får jag hitta på ett namn nu va? Men då var det inte det. Jag tänkte något annat. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Ingen. Alltså Anta sitter bara och gissar på olika namn nu. Han bara hittar på olika namn. Jag bara kör här. Ja, så vi kör. Okej. Visa. Vi kör på detta va? Det är Therese. Nej, ingen hade rätt. Vem är Emma? Vem är Emma?
ska jag berätta om hemma? Ingen aning faktiskt. Vad är det då? Känns som det är Sandra Lindahl. Vet inte vem det är? Nej. Seriös, skämtar. Hon bor i Norrland och är asrolig. Alltså asrolig. Nu måste jag komma på lite frågor så att ni inte får så mycket poäng. Jag har inte bara kommit på lite sådär. Nej, de här hade jag sen innan, eller de fem första hade jag sen innan. Sen ville det bli lite svårare, men det här med YouTuber var ju för svårt. Oh. Men vi tar... hur lång är jag? Oj. Alltså det är plus minus den två centimeter. Den som är närmast då? Den som är närmast på K. Poäng, ja. Eller? Alltså jag är typ 1,70, 1,5. Allvarligt. Jag är knappt 1,72. Knappt 1,72 så att... Alltså det är sjukt. Båda får inte bara räkna. Det är sjukt. Åh, vad kan man ta? En fråga, nu har jag en fråga. Har jag smakat på mitt eget bajs någon gång? Alltså alla åldrar räknas. Har jag någon gång i mitt liv smakat på mitt eget bajs? Jag tänkte... jag ska se. Klar. Men Anton! Tror du att jag har smakat mitt eget bajs? Ja, alla har väl det. Har du gjort det? Nej, jag skojar. Nej, jag har inte smakat mitt eget bajs. Det kommer jag ihåg från din gud med Fidde, så frågade du den frågan och så sa hon ja och så sa du att du inte hade den. Det var så sant. Tänkte i och med att du hade med det så... Fortsätt. Vilket är mitt favoritband genom alla tider? Alla tider. Alltså jag har många favoritband nu, men genom alla tider. Mitt favoritband. Klar. Ja. Whatever. Vilken skostorlek har jag? Ja, det är nästa fråga. Vilken skostorlek har jag? Visa. Ja, båda fick rätt på den också. Yeah. Oj, nu ser du så här miniliten ut som du gjorde i en annan video. Kolla. Det ser ju ut som en pygmé. Så. Jag vet inte, det får. Ja, jag på något sätt blir det. Men nu kör vi en sista fråga och den vinner den som tar den frågan då. Nej, det vet jag inte. Det kan bli. Okej, sista frågan kommer nu och den lyder så här. Var Jossan snäll när hon var liten? Nej, jag skojar. frågan lyder så här. Vilken var min favoritfilm när jag var liten? Alltså det fanns en karaktär från en film som jag trodde att jag själv var för att jag gillade den så himla mycket. Vilken var min favoritfilm när jag var liten? Klar! Hur liten var du då? Alltså vi snackar från det att jag kunde börja titta tills, alltså... Jag var ju absolut vid medvetandet i alla fall, jag var kanske lite för stor för att fortsätta titta på detta. Du är så nöjd att du kan sitta och skratta bara. Så... 3 sekunder till. 3 sekunder till. Nej, men kan du bara göra ett streck, Anton? Det är någon Astrid som Astrid Lindgren har gjort. Någon som Astrid Lindgren har gjort? Ja, verkligen. Jossan hade med tre. Det var Pippi. Men jag älskade Lotta på Bråkmakargatan också. Och jag älskade alla Astrid Lindgren-filmer. Men Pippi var min absolut favorit med tillbaka på. Men jag vet inte riktigt hur mycket poäng ni fick. Men det syns ju här nere. Jag lägger in era poäng. Jag vann med. Du vann något. Jag tror Jossan vann. Men... glöm inte att prenumerera på Lilla Sissis kanal. Jag länkar till hennes videobeskrivning. Vill du kan få 5 sekunder att berätta om din kanal om du vill. Vad ska jag säga? Jag vet inte, men den här 5 sekunder börjar nu. Den är bra.
och rosa och lite svart. Så kolla, prenumerera. Ja, det lät ju inte jättekul. Vad skulle jag säga? Jag vet inte, det gäller att vara snabb. Tänk om du hade fått den chansen på typ Jocke och Jonas kanal. Då måste du kunna komma på snabbt vad du säger. Det är bäst. Ja, men tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte att prenumerera på min kanal och min lilla systers kanal. Och gilla den här videon. Så syns vi nästa. Hejdå. Hejdå.